När LOC i lördags mötte Rögle var Dan Pettersson tillbaka i laguppställningen. Efter måndagens träning fick han sätta ord på känslan att vara tillbaka i spel och ge sin syn på morgondagens hemmamatch mot Djurgården. Nej, men det var ju riktigt kul. Alltså, det är fan det man lever för. Och helst i de här tiderna nu när vi slåss om något riktigt roligt, så att det var underbart. Känslan då, att, eller hur var det att komma in och spela rent spelmässigt? Kände du dig lite rostig? Det är ändå ett antal veckor sedan du spelade senast. Jo, men det är klart. Man var väl inte i samma form som man var innan såklart. Men det känns som att det spelet vi har just nu är väldigt lätt att bara komma in i också. Vi är ruggigt trygga där ute. Det spelar ingen roll vem man spelar med egentligen. Utan alla vet vad de ska göra och det underlättar det. Det var ju en match som vi kontrollerade till stora delar. Ändå blir det bara en poäng. Känner man frustration över resultatet eller kan man känna glädje kring prestationen? Nej, det är just nu är det mest frustration skulle jag säga. Vi behöver alla poäng vi kan få. Och i slutändan så spelar det inte så stor roll hur det ser ut. Men det är klart att vi tar med oss det positiva och sättet vi genomförde matchen självklart. Och det ska vi ju liksom ta med oss i självförtroende till nästa match och inte gräva ner oss runt i spelmässan. Men helt klart frustrerat att en poäng bara blev resultatet. Match mot Djurgården imorgon. Vad förväntar du dig av matchbilden? Nej, men det är väl som det har varit på slutet tycker jag. Lite slutspelskaraktär, lite mer känslor än vad det har varit. Ja, från i höstas egentligen, men vi har ju haft det sedan runt jul och nyår tycker jag att vi har liksom edge upp det lite och nu känns det som att alla lag har någonting att spela för ända in i slutändan, så att det blir tufft. Just den här slutspelskaraktären där det blir lite extra känslor, mycket kring avblåsningar och fasta situationer. Är det ett spel som passar dig, att det blir lite mer skit under naglarna? Ja, men det tycker jag. Det är underbara tider det här och känslor det är en stor del av sporten, så att det är inget mig emot. Även William Vorge Kroj var tillbaka i spel i SHL-laget under förra veckan. Efter en utvecklande tid med mycket speltid i föreningens J20-lag. Det har varit extremt kul. Haft bra tid i J20. Kanske inte spelat fatt, suttit riktigt, men suttit jobbigt, tränat på bra tycker jag. Så jäkla skoj att få med här uppe igen. Just att du har den här möjligheten att kunna gå mellan A-lag och J20, få olika typer av speltid och kanske spela i olika typer av roller. Hur viktigt är det för din utveckling där du är just nu? Nej, men det är klart, man vill ju spela så mycket som möjligt. Sen här uppe är begränsad speltid, många skickliga backar upp. Och sen när man väl kommer till J20 får man större förtroende och mer speltid, som du säger. Spela i olika situationer som man inte får göra här uppe, som man utvecklar sig på de områdena. Den långsiktiga planen är naturligtvis att du ska kunna spela de momenten även på SHL-nivån. Så att du får göra det just nu, hur viktigt är det för dig? Nej, men det är jätteviktigt, absolut. Det är någonting man måste träna på. Det är rätt svårt att bara spela här sedan några år. Så hip, spela powerplay eller boxplay liksom. Så det är kul att få träna på det i 20 nu när man har chansen. Match imorgon mot Djurgården. En viktig match. Går du igång extra när det blir de här extra tajta och viktiga matcherna? Ja, men absolut, det är roligaste tiden på att börja nu med mycket skitsnack där ute, mycket fula knep, så man trivs extra bra där ute. Har du några bra fula knep som du använder dig av? Ja, men de är i min egen bok, de kan jag inte lära ut. Vad tror du om matchen imorgon då? Vad kommer vi att se för typ av fight? Ja, vi kommer komma ut stenhårt. Vi kommer sätta full fart i forechecken direkt, smälla på hoppas jag. Vad jobbiga att möta, vi har gjort jäkla bra matcher här på sistone, verkligen fört spelet. Sen gjorde ner i Ängelholm, jag hoppas på att pucken trillar in till vår fördel imorgon. Huvudtränaren Bert Robertson ger här sin syn på morgondagens match och uppdaterar om läget i laget. Nej, men ännu en tillspetsad match. Två lag som har mycket att spela för. Och, så det är bäddat för en riktigt bra hockeymatch. Träningen då? Hur tycker du att det ser ut där ute? Är det ett taggat gäng som går in i striden imorgon? Ja, men det tycker jag. Vi försöker väl liksom spara lite krut till morgondagen, så är det. Men ändå sätta bra mönster. Så se till att vi återställer det systemen då som har satt oss i bra lägen i matcherna de senaste. Återställa det systemet och sen, vi behöver nog vara lite krispigare vad gäller målsituationer. Så skruva i det lite grann. Hur ser läget ut i truppen inför morgondagen? Vi har ju några spelare som har varit lite frågetecken sista tiden. Ja, det är väl egentligen Monstret och Junland som är de stora frågetecknen här då. Och
Vi har ett rehabteam som jobbar för att få dem spelbara. Och vi tar beslut imorgon helt enkelt vad gäller de två. Så det ser bra ut.